Så, då blir det här en av de här videorna där vi får titta på lite roligare saker när man kodar för Google Apps Script. Jag är i min fina mapp här och skapar ett nytt kalkylblad. Tjoff! Vi ska titta på ett coolt verktyg i Google Apps Script som används för att översätta text. Jag går in här som tidigare i Tools och Script Editor så får jag upp en nästan blank utvecklingsmiljö. Vi har här en exempelfunktion inskriven, My Function, som vi blir tvungna att byta namn på. Vi kallar den för Translate istället. Får se om det funkar. Så, och vi kommer ta in ett värde här, någonting som ska översättas. Jag kallar det för engelska, för att vi tar in någonting på engelska och matar ut någonting på svenska, tänkte jag. Här börjar jag skriva någonting. Language app tänkte jag skriva och när jag börjar skriva så får jag upp så här fina förslag på grejer på, som jag kanske vill skriva language app. Trycker jag på det eller trycker jag inte bara. Sen sätter jag en punkt och sen så föreslår han om du kanske vill skriva translate. Ja, det vill jag. Enter och sen skriver jag en parentes. Då får jag fram en slutparentes automatiskt. Får hjälp med massa grejer här i kodarmiljön. Det är ju sånt man vill ha om man vill ja, programmera, för man får stöd med massa grejer. Man behöver inte hålla det i huvudet. Här får jag upp hjälp för hur jag ska använda den här funktionen. Det här är en funktion som finns någon annanstans i stora Google Apps-universumet som översätter text från ett språk till ett annat. Och här kommer någon sorts förklaring på vad den här funktionen gör. Den säger att den tar tre stycken värden in till den här funktionen. Text, string, okej. Okay. Source language, det är språket som man översätter från. Target language, det är det man översätter till. Så här, då kommer jag skriva på det här viset, du får hänga med. Det som jag vill översätta är den här texten. Vi borde kalla den för en text istället för en text. Kommatecken, för då matar jag in nästa värde. Kommatecken är inte decimalavdelare i programmeringssammanhang. Det är någonting för att avdela olika värden. Så jag skickar in tre saker till den funktionen text som ska översättas och sen så kommer jag skriva inom citattecken. Man kan använda sådana här dubbelfnuttar eller enkelfnuttar, vilka man vill. Jag gillar enkelfnuttar om jag inte har någon särskild anledning för annat. EN, det står för engelska. Det här återkommer jag till sen och förklarar hur jag visste det. Kommatecken SV från engelska till svenska. Här ska vi översätta. Vi tar sparar här en variabel. Var output lika med det här. Så sätter jag semikolon. Det måste jag inte, men det är en gammal vana och i vissa språk så måste du sätta semikolon för annars så flippar de. Och sen kör vi en return output. Spara. Okej, en funktion som översätter en text som vi matar in med hjälp av den här grejen som finns färdig för oss att använda. Översätta texten från engelska. Det här är förkortningen för engelska och SV är förkortningen för svenska. Nu ska vi testa den. Lika med translate. Och sen skriver jag hello world. För det är en klassisk grej i programmeringssammanhang. Enter. Ska vi se vad som händer. Oj, vad den laddar. Tänker den, tänker. Vad ska den komma fram till? Hej världen, säger den. Den har jag översatt från engelska till svenska. Det är fantastiskt. Okej. Vi ska fundera lite grann över vad det är som händer här. För det första, hur visste jag att man kan översätta med Google Apps Script? Det visste jag inte för några dagar sedan. Jag råkade snubbla över det här på nätet och tänkte att oh, det här var ju coolt. Det måste jag testa någon gång. Och så är det ibland. Man snubblar över saker som man tycker som man råkar hitta. Eller om man har ett speciellt behov. Om jag hade velat översätta i Google Apps Script så hade jag ju börjat googla efter det och då hade jag ganska snabbt hittat det här. Så kan det också vara. Man hittar grejer, man försöker saker och det dyker upp. Här skriver man på någonting liksom, magiskt sätt. Det kommer vi återkomma till långt senare vad det här faktiskt betyder. Men det här är någon form av metod som ligger inuti en typ en klass eller något sånt. Det kommer vi återkomma till. Än så länge, eller
För den här lektionen så räcker det att veta att ja, men man skriver så här med en punkt och sen så någonting efteråt. Fine. Och då blir det som ett funktionsnamn. Vi anropar en annan funktion som Google har gjort i ordning till oss. Det här kallas för att ha ett API. Application Programming Interface. Som gör att man kan dölja jättekomplicerade saker bakom funktionsanrop. Superbra. Den här översättningen är ju så... Det är många beräkningar som ligger bakom. Mycket datorkraft som krävs för att göra det här. Och vi anropar det bara. Liksom, vi skriver en rad med kod och kan utnyttja det här. Superbra. API är en av de sakerna som gör att programmering är kraftfullt. Eller kan vara väldigt kraftfullt. Men i princip så är det inte knepigare att skriva en sån här grej. Än att säga translate och sen liksom anropa den här funktionen som vi gör. Här i kalkylbladet. Det finns en funktion för att översätta direkt i kalkylbladet också. Men det ska vi inte ta upp nu. De här orden, eller grejerna EN och SV. De står inom fnuttar. Det betyder att det här är inte numeriska värden. Siffror eller tal som skickas in. Utan det här är textsträngar som skickas in. Och det vi får ut av det här är också en textsträng. Som vi sparar i en variabel. Kan man tycka onödigt, men så gjorde jag den här. Textsträngar är någonting annat som kan finnas variabler. Variabler kan innehålla många olika typer av data. I det här fallet så är det textsträngar vi har. Annars så kan det vara tal av olika slag dessutom. Och det finns andra typer av värden också kommer vi se framöver. En del är ganska komplexa till och med. Och väldigt användbara. Vi kan se att den här funktionen har tre stycken parametrar eller argument kallas det för i programmeringssammanhang. Man skickar in tre stycken värden till den här funktionen. Texten som ska översättas, förkortningen för språket som man översätter från, förkortningen för språk som man översätter till. Så, och den som vill då kan slå upp vad det finns mer för förkortningar så kan man översätta till katalanska eller till isländska eller vad man nu vill. Det går också, kan vi se om vi sätter ett i här igen och se. Sätter en parentes. Nu bryter jag koden här. Om vi går vidare till nästa sida här. Så tror jag att den säger. Aha. Kanske var här den säger det. Nej. Ja. Om man lämnar den här tom. Det här är en tom sträng. En textsträng som inte är någonting. Då kommer Google försöka upptäcka själv vad det är för språk. Om man nu vill det. Så, det här är ett smakprov på hur man kan använda Google Apps Script för att få ganska häftiga saker att hända. Det här är ju inte så här världsrevolutionerande, eller på sätt och vis är det faktiskt det. Men man känner sig inte som världsägare för att man kan översätta text på det här viset. Men det är ett exempel på hur man kan använda API:er för att få kraftfulla saker att hända genom att skriva ett par rader kod. Vi ska se lite roligare exempel på det i nästa video. Vi ses där. Hej!